Arduino och andra mikrokontrollers kan ta emot och sända elektricitet genom olika portar. Vi har här Arduino Uno. Det finns andra modeller, men just Uno ser ut på det här viset. Själva kontrollkretsen finns här. Här har vi en kristall som stampar takten och en liten krets som är kontakten till datorn där man laddar i nya program eller Sketch. Arduino får elektricitet från USB-uttaget. Man kan också använda extern strömkälla. Då vi kopplar sensorer och andra enheter till så får vi elektricitet genom de här två portarna. Vissa sensorer kräver 3,3 volt och andra 5. Minus eller jord finns här. Vi kan också mata 5 volt i V in, men då måste vi vara säkra på att vi faktiskt har 5 volt, inte mer. De analoga portarna mäter hur stark ström som vi tar in. Det vill säga, är det 0 volt, är det 0,3 volt, är det 1,2 volt eller är det 5,5 volt. Och strömmen ändras till digital information mellan 0 och 1023. Och dessa värden kan vi då använda oss av. Mikrokontrollen kan programmeras att läsa hur stark ström, hurdant värde kan vi få från port A0 respektive A1, 2, 3, 4 och 5. På andra kanten har vi digital. Och dessa digitala pinnar måste vi definiera som antingen output eller input. Och de här portarna kan varken läsa eller skriva elektricitet som är 0,3 eller 1,2, utan det är antingen lite, obefintligt, eller så är det mycket. I programmeringen så pratar vi om high och low. Det betyder att om vi kopplar en sensor till den här, så då måste det vara en sån sensor som inte ger 0,3 volt eller 3,7 volt beroende på temperatur, utan en sån sensor som kan ge digital information, en rad med ettor och nollor. Vi har också någonting som står PWM, Pulse Width Modulation. Och port 3, 5, 6, 9, 10, 11 är sådana portar. Och med de här portarna kan vi justera avståndet mellan, eller tiden mellan 0 och 1. Om vi alltså vill kontrollera en högtalare och frekvensen, så måste vi alltså använda en PWM-port. Långsamma on-off eller low-high, så då kan vi använda en port som inte har den här råttsvansen. Sist har vi en reset-knapp och med den startar vi då alltså om enheten.